Hallå där. Ja, nya modeller från Trollhättan och från Hisingen, de växte ju inte på träd. Det var ganska många år mellan att det kom någonting jättespännande. S80 är väl ett exempel på en intressant bil som i första hand var tänkt för export till länder som hade råd att betala. Men så kom det också en S80 med en svagare motor. Den kom 99 och Staffan tog ut och rastade den och konstaterade att det här är kanske Volvon som kommer att bli en folkhems Volvo. God kväll, välkomna till ett nytt trafikmagasin. Ja, så har det hänt igen då. Jag tänker på den hemska olyckan utanför Karlskoga som kostade 9 människor livet. Exakt varför minibussen sladdade över på fel väghalva, ja, det får vi kanske aldrig veta. Farten var en faktor, ishalka och moddig vägbana var andra. Många undrar varför man inte gör vintertrafiken säkrare genom att bland annat öka is- och snöbekämpning. Ja, svaret är lika enkelt som beklämmande. Det fattas pengar. Trafikmagasinet anser att det är hög tid att politiker och vägverk tillsammans tar sitt fulla ansvar när det gäller trafikdöden. För så länge man prutar bort säkrare vägar så är det inte trafikanterna utan det är den svenska byråkratin som är nollvisionens fiende nummer ett. Ja, att Volvo är ett prestigemärke som gör dyra bilar för export, det vet vi redan. Men nu försöker man hitta nya kunder genom att sätta in en svagare motor i nykomlingen S80. Med det sjunker priset och bland motorjournalister har S80 med 140 hästars motorn redan döpts till folkhems Volvo. När Volvo presenterar en ny modellserie så brukar det börjas med det tunga artilleriet. Först ut blir de mest imponerande versionerna. Med starka motorer, tekniska finesser och med prislappar som i första hand vänder sig till företagen. Billigaste varianten kommer sist och nu lanserar Volvo vad som är tänkt att bli en folkhemsvariant av S80. Den har femcylindrig motor på 140 hästar och priset startar just under 240 000. Ja just det, 240 000. Så någon folkbil, ja det lär väl S80 inte bli förrän den är begagnad. Den nya 140-hästaren är egentligen ingen ny motor utan en vidareutveckling av de femcylindriga maskiner som finns i S- och V70-modellerna. Modifieringar är bland annat omarbetade förbränningsrum och lägre inre friktion. Målet har framförallt varit att sänka förbrukningen och reducera avgasutsläppen. Våra laboratoriemätningar visar att Volvo lyckats. Ja, man har lyckats riktigt fenomenalt vad gäller avgasreningen. Miljöindex 73 är till och med bättre än vad de flesta småbilar presterar. Och det visar att Volvo ligger långt framme på tekniksidan. Bränsleförbrukningen, ja den ska vi återkomma till. Invändigt är S80 ljus, bred och luftig. Stolar och förarmiljö håller världsklass och ska man klaga på någonting så är det att kvalitetsintrycket inte riktigt når upp till det i de tyska prestigebilarna. Men baksätet är toppen och den inbyggda barnstolen är en smart detalj. Även lastrummet är skapligt, större än i Audi A6 men mindre än i Saab 9-5. Den femcylindriga motorn har 2,4 liter cylindervolym och förbrukningen har vi mätt upp till 0,94. Det är väl ingen sensationell siffra direkt, men i alla fall hyggligt och ett par deciliter lägre än den sexcylindriga motorn. Och inte minst viktigt, den mindre maskinen placerar S80 i miljöklass 1. Det betyder fri vägskatt i 5 år. Hur är då S80 2,4 att köra? Jo tack, alldeles utmärkt. Effekten räcker gott, det är bara i riktigt höga farter 140-hästaren kan kännas lite klen. Men motorn får också med sig fördelar eftersom den är lättare. Bilen går inte lika hårt över ojämnheter och den är nättare och smidigare i svängarna. Kvar finns tyvärr den okänsliga styrningen och en växellåda som inte är något under av smidighet. Plus för avgasrening, säkerhet, utrymmen och komfort. Minus för okänslig styrning och allt jämt ett ganska högt pris.